nu. Jag känner att jag poserar medan jag fotar bara. Känn dålig ut, det är så här. Kör där. Okej, vänta. Kanske inte smart. Kanske inte smart. Du behöver inte stå på det. Om du vill så. Nej, bara så bra att det är ni som ser. Det ser bra ut. Ja, det ser bra ut. Det är inte bara din säkerhet. Ja, precis. Här, bra. Slå på det benet. Bara för det vill vi inte ta. Hallå, titta upp. Titta ner lite. Stäng lite.